Nu ska vi titta på om man kan göra en helhetsbedömning i ett ämne på en elev. Jag har gått in på Alicia Bauer och kunskaper. Och jag ska göra en bedömning i ämnet svenska. Så jag väljer svenska och får upp hennes nuvarande bedömning. Hon har godtagbara kunskaper. Och när jag vill göra en ny bedömning så klickar jag helt enkelt på ny bedömning. Jag kan här dels se vilka underlag som finns som hör ihop med det här, svenskan. Jag kan också se de uppgifter och planeringar som jag har kopplat in i kunskapskravstabellen. Jag kan till exempel här se att tidigare har hon fått helhetsbedömningen upp till C vad det gäller läsa med flyt. Och jag kan se att det finns en planering som är inkopplad till det här så jag kan se vad det är hon har gjort egentligen. Jag kan också se att här har hon fått på ett inkopplat underlag om att reflektera över din novell, grand final och jämför bok på A-nivå. Och det är så att nu när hon har jobbat rätt mycket så har hon faktiskt visat tolka och resonera om budskap. Ja, det har hon nått till A-nivå som totalt. Om jag går tillbaka till bedömningen här så har jag också gjort bedömningen att hon har faktiskt mer än godtagbara kunskaper i svenska. Här kan jag skriva en kommentar om jag vill. Och jag kan även koppla ett utvecklingsområde vad hon ska jobba vidare med i svenska och skriva en kommentar till det. Jag sparar som utkast tills jag vill att hon ska se bedömningen. Och det kanske man vill göra gemensamt för alla i klassen samtidigt. Eller så publicerar jag det omgående. Och det blir då synligt för både elev och vårdnadshavare.